Då ska vi se. Går det att bestämma talet a så att funktionen här får en tangent i punkten x lika med 0? Och då är det så här att om det existerar en tangent i punkten där x är lika med 0, måste tangentens lutning entydigt gå att bestämma. Det vill säga lutningen ska bli lika stor när man närmar sig sigpunkten där x är lika med 0 från vänster och höger. Det ska alltså inte spela någon roll om jag närmar mig punkten från vänster sida eller från höger sida. Lutningen som den här funktionen har måste gå mot det här värdet och det måste vara entydigt. Det kan vara 0, det kan vara 1, det kan vara 3 miljoner, det spelar ingen roll. Men det måste gå åt det värdet både från vänster och från höger. Och då kan vi titta så här att när x är mindre än 0 så är f av x lika med x plus a. Och då får jag derivatan för funktionen x är lika med 1. Så tangentens lutning är 1 när eller för alla x mindre än 0. För alla x mindre än 0. Och så tittar vi när x är större eller lika med 0 så har jag funktionen f av x som är lika med cosinus för x. Och då bestäms lutningen som cosinus, det blir minus sinus för x. Och här så ingår ju nollan, så när x är lika med 0 fås f prim av 0 är lika med minus sinus för 0 som är lika med 0. Så tangentens lutning här när x är lika med 0 är 0. Och då är det så att om jag har då ett värde som är obetydligt mindre då än 0 så blir derivatans värde 1. Och när derivatans värde är 0 så är det 0. Och det blir aldrig något mellanläge. Så i det här fallet så om jag närmar mig den här punkten när x är lika med 0 så kommer derivatans värde att vara 1 när jag kommer från vänster. Men när jag kommer från höger så kommer derivatan att snyggt och prydligt närma sig 0. Så den närmar sig olika värden. Så därför går det inte att få någon tangent i den här punkten. Så svar. Eftersom tangentens lutning närmar sig olika
värden. När x går mot 0 från vänster och höger kan det inte existera någon tangent i punkten där x är lika med 0. Sådär.